äntligen första december. Första december. 2019. Det betyder Mr. Kjellis julkalender. Lucköppning. Ingen choklad i år. Men smink. Och det här också. Hemmagjord kalender. Det här fick jag av min tjejbestis. Jag köpte den här till mig. Nyx. Det här och här. Essence. Åh, så spännande. Vad har du gett? Vad har du gett? Vad spännande att öppna luckan. Måste öppna lucka ett fort. Kom igen, vad har du gett? Vad har lucka ett? Vad har lucka ett då? Hallå? Ettan, här är det. Där har vi lucka ett. Där har vi lucka ett. Lucka ett. Vi öppnar. Så spännande. Smink. Jag tror så här. Kom igen. Upp med luckan. Där. Lucka ett. Äntligen får vi öppna. Lucka ett. Jag har längtat så för att öppna lucka ett. Lucka ett. Nix. Svede. Vad är det? Lipstick. Läppstift är det. Det är läppstift, ja. Så är det. Läpp. Lucka ett. Doft. 5 av 5. Direkt. Det var lucka ett. På Nix. Läppstift. Nu går vi till den här. Hemmagjorda kalendern. Hon har packat in alltihop här. Oj. Oh my god. Här två. Jag ser ettan. Vi ska gräva lite här. Gräva lite här, påsar så här med nummer på. Helmet! Vad fint det är. Alltså vad fint. Tack, älskar dig. Bästa. Det kostar jättemycket. Vad dyra de är. Så. Det var jag värd för att jag hjälpte så mycket under hela året. Här har nummer ett. Vi måste spara på den här. Öppna den här så går den sönder. Så vi använder det här nästa år. Använder det här igen nästa år. Eget. I aktien. Nummer ett här. Vad har nummer ett? Go for the go! Nummer ett! Oj. Det här får bli sånt här samlingssmink. Samla på smink. Som jag har fått i den här. Vi ska lyssna på den där öppningen. Lucköppningen för att samla på. Inte använda. Bara samla på. Perfekt. Essence. Go for a glow. Highlighter. Perfekt.
Samlar på sin sminke. Så här är lukett. Nix och Essence. Åh. 5 av 5. Det var första luckan. Mrs. Kjellis. Julkalender. Lucköppningen. Bye bye.